Barnmorskemottagningen i Gottsunda i Uppsala. Här möter vi Ikra Hirsi som välkomnar att cellprovtagning nu ska bli gratis. Det tycker jag det är bra. Det är inte alla som kan betala. Framför allt. Och det blir ju möjligt att flera tar det. Hit kommer många kvinnor med små marginaler och avgiften på 170 kronor för ett cellprov får enligt personalen många att avstå. Jag tror det ger en jättestor effekt eftersom vi har så mycket invandring i vårt område. Och ja, de har inte mycket pengar. Idag är cellprovtagningar gratis i 4 landsting och regioner. Stockholm, Sörmland, Östergötland och Gotland. Den 1 juli följer även Uppsala och Kronoberg efter. I några landsting är de första proven gratis och för övriga varierar priset mellan 80 och 200 kronor. Västernorrland går mot strömmen och höjde nyligen priset från 150 till 200 kronor när man införde enhetstaxan. Avgiften är en delfaktor som är ganska viktig. Det vi är helt övertygade om och det forskning visar är att ökat deltagande i cellprovstagning minskar risken med cancer med 90%.